det var ju så här att när jag hörde irländsk folkmusik första gången så blev jag ju som trollbunden, som det kan heta. Eller det kändes som en blixt från en klar himmel bara. Vad är det här? Wow, det här måste jag göra. Jag känner någonting i hjärtat när jag hör den irländska musiken. Någonting starkt. Jag känner mig levande. Jag känner att jag vill dansa och spela. Och vara i det här böljande, sprudlande. Det är ju glädje. Ja, det är ju. Det är som spelglädje att få spela med andra som är, ja, de, alla är så duktiga också, musiker. Speciellt Jannike och Jona som leder kursen. Och Jannike är så driven. Hon är så otroligt bra på att få med sig folk. Så är det själva musiken, att få bada i den när vi spelar tillsammans. Det är underbart. Så jag har haft många sådana stunder där vi sitter tillsammans och jag bara ryser. För att det plötsligt blir ett sväng som är större än alla oss tillsammans. Så att det bara börjar att liksom bölja och spela sig självt. Så det är väldigt härligt att få vara i det sammanhanget. Jag tycker kursen är jättebra. Man blir väldigt glad av att vara här och få spela med andra. Och det är inte bara liksom en kurs i irländsk folkmusik, utan det är också en mental resa också, inte bara musikalisk. Mycket fokus på medvetenhet och att andas och känna i kroppen och inte bara liksom spela rätt toner. Så, det har givit mig mycket mer än bara musik, utan också mental träning, kan man kalla det så. Mm. Jag tycker det är jättehäftigt hur Jannike kan liksom samla folk med så himla olika musikalisk erfarenhet och liksom från olika genrer och sådär, och ändå få ihop det till en klass och att alla är med och alla lär sig från sin nivå. Det är liksom att det funkar tillsammans. Fast för att vi är några som har spelat hela livet och några som är väldigt nya på sina instrument. Det är väldigt vackert när det kommer människor som känner att nu har jag hittat hem. Och det är i den här världen, de här klangerna, det här instrumentala eller sången eller dansen. Nu har jag hittat hem. Och det här har jag längtat efter och här vill jag vara. Och det här vill jag fortsätta med på något sätt. Det är väldigt fint. Att jag kan använda min potential. Det har jag känt många gånger att ja, det här sammanhanget är nog det sammanhang jag har hittat hittills i mitt liv. Där jag känner att jag mest kan använda den potential som just jag har. Jag känner mig levande. Jag känner mig alltid väldigt upprymd och glad och lycklig och så när jag åker från de här kursträffarna. Det känns meningsfullt på ett djupt plan, så jag känner mig tacksam. Ja. Jag ska vara ärlig och säga, jag har inte spelat något svenskt sedan jag började den här kursen i stort sett. Så att, jag tycker musiken är ju så, liksom, den är så glad och man blir liksom så upprymd av musiken. Va? Så att, det är en fantastisk glädje att få gå den här kursen. Och sen tycker jag att Jannike är en fantastisk pedagog. Alltså, hon är ju också så här, liksom,
sprutar ju av glädje liksom. Man möter ju liksom man möter ju glädje på flera plan så att säga. Och det gör ju att man blir liksom, man blir ju glad själv så. Det är liksom, ja, det är väl en utav grejerna att jag tycker att det här är ju bland det bästa jag gjort i mitt liv liksom.